Hej alla sätt och välkomna till avsnitt 16 av Stellanbloggen, ja! Stellanbloggen, ja! Idag är det måndag den 4 februari 2012 och jag spelar in det här dagen efter för att jag orkade inte igår. Jag var med Simon och Michelle och det var mysigt. Så, ja, nu är ni nyfikna på vilka lögnerna var så jag hoppar direkt in i det. Jag har lite bråttom också, jag ska till skolan snart. Klockan är 9 på morgonen. Och jag börjar om en timme. Jag kan säga också att det var delad vinnare i tävlingen. Och vinnarna presenteras i slutet. 1B var lögnen. Jag var rädd för filmen Ghostbusters. Inte Poltergeist. Men allting annat stämmer. Mamma fick rita av en stillbild. Det var spöket i biblioteket som... Ja, ni fattar. 2B. Jag hade en beagle som hette Joy och en hamster som hette Snobben. Allt annat stämde. Så inte en stövare och inte ett marsvin. Så det var alltså 2B. 3B. Jag fick tarmvred, men det orsakades inte av ett brock. Vilket var tur, för då behövde de inte skära i tarmen. 4A. Jag var väldigt duktig på luftgevärsskytte. Pilbågsskytte, not so much. 5B. Jag hoppade bungyjump, men tänk sydost. Det var alltså i Nya Zeeland 2006. Jag har en piercing som fyller kriterierna... Som jag nämnde. Men den heter inte Ampalang. Den heter Apadravia. Så skillnaden mellan Ampalang och Apadravia är... Det får ni kolla upp. Det var alltså... Är det 6B? Ja, precis. Och till sist. Jag var med i en långfilm. Men den heter inte Kraftverk 3715. Den heter Kraftverk 3714. Och den är inte producerad av Marcus. Den är regisserad av Marcus. Och den är inte producerad av... Eller den är inte regisserad av Fred, den är producerad av Fred. Så det var alltså 7A. Så här är alltså listan över rätt svar. 1B, 2B, 3B, 4A, 5B, 6B, 7A. Och alltså inget C. Vilket inte var avsiktligt. Ja. Och den delade vinsten går till... Emmy och Binesen! Ja! Så ni ska få en teckning sen. Jag ritar när jag har tid. Och... Så. Vad vill ni ha för teckning? Jag vet inte själv vad jag ska rita än. Ni får komma med förslag. Så kan jag kombinera era förslag till en kombination av förslag. Okej, vad har hänt sen sist? Jo... Jag köpte en mikrokorg. Den ser ut... Ska jag börja slå på den? Så här! Ja! Frum! Världens finaste. Och så spelar jag på den. Min midi-synt. Eller midi-keyboard. Ja. Sen var det nog inte så mycket mer. Nu måste jag till skolan och jag ska äta frukost och ta en kopp te. Tack för att ni tittar, ni är jättesöta. Vad vill ni att jag pratar om? Vill ni att jag pratar om... mode? Eller vill ni att jag pratar om tekniska prylar? Typ dataprylar och sånt? Typ som min 3D-webcam som ser ut som en robot? Ja! Söt. Eller vill ni att jag pratar om sex och relationer? Sånt är alltid spännande. Jag tror jag får flest tittare om jag pratar om sex och relationer faktiskt. Men för att prata om det så måste man ju ha det. Okej, med de orden så lämnar jag er. Så syns vi nästa vecka. Puss på er. Hej då!